Ja. Eller? Han är fotograf? Nej. Jo. Jag vill ha some snaps. Ja. Jag säger jag vill inte gå på det. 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 Jag säger nej, du måste komma till Luka. Luka, jag är Luka. Jag skickar till det. Jag blev dum. Vad kommer jag? Nej, de känner mig helt ärligt som det. Jag bara är ärligt, eller hur? Doktorn jag lukar att jag kan inte jobba, men jag är väldigt dåligt vågen. Kom! Det spelar ingen roll, jag bara, nej, jag kan inte, kom! Okej, jag ska visa! Skickade den. Jag vill bara ärligt, eller hur?